próximo. Dani Salcedo. Oj, vackra sång. Titta vad vi bjuder på här. Oh, tack så mycket Dani. Alltså, jag måste säga när jag lyssnar på den här texten, alltså, jag blir ju lite generad. Blir du det? Jag blir inte ni lite generade? Är någon som blir generad här uppe med oss? Nej, det är kolla. Härligt. Nej, det är härligt. Men alltså, vem tänkte du på när du skrev den här melodin? Jag tänkte på dig. Jaha, men du, jag ser att du står här med en bas. Yes. Eller är det en bas eller är du bara glad att se mig? Det är en bas och jag är väldigt glad att se dig som du säger. Tack så mycket, Dani. Men alltså, jag har aldrig sett dig spela bas förut. Nej. Nej, men har du gjort det hur länge som helst? Jag började i somras. Är det så? Ja. Okej, okej, men det är bara fyra stycken toner liksom i den här låten ändå. Så det är hur enkelt som helst, menar du? Vill du känna lite på basen? Men du, alltså Daniel, jag måste bara fråga, hur har du liksom kommit underfund med att du ska ha den där du har den? Jag tänker det är många som har den här nere. Ja, just det. Det är många som har den här uppe. Har du testat det någon gång? Har du testat att ha den här uppe? Ja, och spela. Tycker det ser så bra ut. Är det tycker ni det här ser bra ut? Ser inte det här lite bättre ut? Ja, du har den där nere. Nej. Coolt. Jättekul. Ser mamma skäms i publiken här? Nej, inte alls. Det var mitt mål i alla fall. Vill du sjunga lite allsång med oss? Jättegärna. Jag har valt en låt som, jag tycker att Sverige är ett väldigt inkluderande land och jag tycker vi ska fortsätta vara det. Därför sjunger vi Sverige. Det gör vi. Sidan, nu ska vi se, vad är den på? 90, 91. 91. Tack så mycket. Kör.